till helt ny video. Idag är jag på Junkyard och jag ska visa lite saker man kan göra här. Så det första, det är den här banan. Man ska hoppa på varje sån här som är i Mini World. Så jag kör. Och det andra saken man kan göra är att köra någon gladiator. Man ska försöka